aprilväder i kubik här sedan vi kom till Borlänge. Det har ösregnat och det har varit sol. Just nu är det någon slags mellanting. Och får hoppas för spelarnas skull och för delar av publiken att det fortsätter att vara uppehåll. Förstrand till Dahl. Castro Teo. Lallée. Enkel liknande riktning från Castro Teo. Och Billy Schuler är en 2 decimeter för att försvara sig mot den här frisbacken som kommer in lågt och där Lallée. Riktigt bra frisback här. Hårt slagen från Dahl och Lallée träffar. Egen spelare Schuler tror jag det i ryggen. Ganska utspritt Bragelag i straffområdet. Det är inte långt borta. Lagkapten Sandberg. Hård härlig hörna av Selin och timingen är perfekt också av Sandberg. Trångt med plats dock. Inget gott tecken men det känns som att det borde bli ett byte här istället för har man problem med musklerna så ska man inte riskera någonting. Och just precis nu en massa ommöbleringar i Bragelaget då när det Tove, Prince Tove står bredvid. Det är Åslund som har gått in som mittback och Gradient som ytterback. Kapsevic som någon slags defensiv mittfältare. Vill man få in Prince i spel såklart så fort som möjligt. Och så når bollen fram till Figueroa och där har vi 1-0! När Prince Tove är ute och får behandling så slår Hammarby till i just den ytan som det fattas spelare. 0-1. Sebastian Castro Teo, 36 minuter. Och det är ju naturligtvis försmäligt för Brage som har en man ute här och är lite obalans. Men vilket fint anfall av Hammarby ändå. Lallée släpper bollen. Perfekt tajmad löpning. Underbart inlägg Figueroa och Castro Teo får ännu en balja. Ja, matchvinnare som sagt i förra borta matchen. Inleder han målskyttet i den här. Ute på planen när målet kom. Stor och stark och bolltrygg. Så gammal mittfältare han är. Finns Etovo. Ja, var vi igång då? 0-1 har vi med oss. Sebastian Castro Teo gjorde målet i den första halvleken. Bollen. Ja, den skarvas i mål. Christoph Lallée, han är inte längst och störst där inne. Men han dyker upp mitt emellan de hårt markerade mittbackarna. Och Christoph Lallée är en... Ja, jag törs faktiskt säga det. Blivande klubblegendar i Hammarby-tröjan. Om han stannar några år och fortsätter så här. Ja, det är fantastiskt. Lagen frisback igen här. Dahl har en fin högerfot, det vet vi. Så svårt att försvara när man löper mot eget mål. Titta där, jag undrar om inte... Målskred. Jag undrar om inte målskred. Castro Teo. Har med sig Husidic här och Husidic skjuter rakt på Andersson. Efteråt. Det är klart, förlora hemma är aldrig roligt. Nej, man har i och för sig skapat en del chanser. Inte jättechanser, men ett par. Där går slutsignalen. Hammarby vinner med 2-0 i numera ösregnet på Domnarvsvallen i Borlänge. Och jag har väl sagt det vi kan säga om den här matchen. Det är ett resultat som speglar matchbilden även om som sagt... Bollspelare verkligen kan få in ett lugn i laget också. Lite vila med bollen som har varit viktigt för dem. Nu blir det att man tappar bollen direkt man får den. Man ger iväg en chanspassning på djupet och sen så får man jaga och jaga och jaga istället. Och det håller inte i längden. Johan Persson, ytterback i Brage. Vad säger du om matchen? Jag tycker att Andersson fattar ganska bra. Vi har mycket mer att bevisa.